in the future. Faith and hope and charity. The heart and the brain and the body will give you three. Köp den senaste Walkman-mobilen för bara 69 kronor i månaden. Dessutom bjuder vi på 10 låtar varje månad med musikpaketet bara hos 3. Köp i närmaste butik på 3.se eller på 020 33 33 33. It's good to be 3.